Ja men hejsan hejsan här hemma i sofforna. Sebastian heter jag och välkommen till dagens julkalender. Dagens lucka kan man ju säga att det är. Och med mig här på online har jag Emma Denvard. Välkommen Emma. Tusen tack och hej på er alla där ute. Jättekul att du kunde vara med oss här idag. Det är fantastiskt verkligen och ändå kunna se så här också. Det funkar ju bra. Vi har ljuset och vi har pepparkakorna och ja, alltså det kan inte bli bättre. Och vilken kick off för julen helt enkelt. Ja men precis. Det är julen 2020 helt enkelt. Ja men så är det. Kan man ju säga också. Och vi ler. Ja men det gör vi. Vi har det mysigt här tycker jag. Och med det sagt så vill jag ju fråga dig Emma, en fråga som jag brukar fråga de flesta här som ja. Är en virtuella soffan och hur är en riktig Denvard jul då kan man ju undra. Men en riktig Denvard jul är ju mycket folk, stor familj, mycket barn som örlar omkring, det är massor med stearinljus och så är det ett övermått av mat som man sen, det är gott liksom på julafton och sen så håller man på att tugga på det i 17 dagar sen efteråt och då är det inte lika roligt längre. Men så det är mycket, ja men det är väl klassiskt, liksom mycket gemenskap och häng och ett himla liv. Ja. Vi är fem syskon i min familj då och nu har vi ju unga. Alltså, ni är fem syskon? Ja, precis. Så jag har fyra syskon. Så när alla hänger tillsammans med sina barn och numera också sina familjer liksom. Så det håller igång. Det låter ju härligt och där, vad du kallade det? Öromått med mat? Eller vad sa du? Ett övermått. Övermått? Ja. Övermått. Det är ju en till grej som jag undrar om. Vad är det här övermåttet? Har du någon favorit? Har du något som du har satt din prägel på? Alltså det är så svårt tycker jag att jag gick och tänkte på det. Jag kommer få den frågan tänkte jag. Vad ska jag svara? Ja, jag vet inte. En god krämig Jansson är ju alltid bra. Mm. Men sen så min svägerska har fört in kokta ägg med fina bohuslänska räkor och en klick majonnäs. Oh. Det är ju väldigt enkelt men mycket, mycket gott. Ja. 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 Det har blivit en återgång. Det har blivit en favorit. Ja, vad fint. Det låter magiskt. Mm. Och då undrar jag om man ska gå ifrån det här matämnet då, för du är ju sångare, du är jazzsångare. Ja. Och det är en sån lite kul fråga som jag brukar ställa till olika instrumentalister här av det slaget. Mm. Vem är egentligen den juligaste sångaren? Den juligaste sångaren? Ja. Ja, den första som kommer upp är Frank Sinatra. Ja. Lite old fashioned så. Ja. Nördigt på bästa sätt. Smörigt på bästa sätt, ja. Men det kan jag ändå verkligen hålla med om att han har en speciell plats i folks hjärtan. Liksom. Ja, men så är det. Just med julen. Mm. Ja, vad härligt att höra. Och då var det egentligen bara, också som jag också ställer till alla, tre snabba som är. De är alltid likadana, men det är alltid likadana. Okay. Jag är beredd. Du är beredd? Du kör. Mm. Tre snabba. Kalle eller Karl-Bertil? Vad sa du nu? Kalle eller Karl-Bertil? Karl-Bertil. Hårda eller mjuka paket? Mjuka. Okej. Swing eller latin? Swing. Uff. Magiskt. Och med det sagt så tackar vi för oss för dagens julkalender och så ses vi helt enkelt imorgon.
när vi öppnar nästa lucka. Så ha det så gött tills dess. Ha det fint. Tack så mycket.